Vad det gäller media på webben så har vi ju tittat på att vi kan använda bilder av olika slag och ha på våra webbsidor men som du säkert vet så finns det ju fler varianter av media än bara bilder. Vi har ju exempelvis ljudklipp och vi har videoklipp. Jag tänkte ta och visa hur vi gör för att infoga ljudklipp och videoklipp på webbsidan också. Vi börjar här med en ganska blank sida och jag gör mig en main tagg och i den main taggen så vill jag skriva media på webbsidan. Så. Och så kan vi väl ha lite text här också. P innehållande lorem 60. Så, så får vi lite text på sidan så ser den inte så tom ut. Vi ser vad vi har gjort än så länge. Så där har vi den. Zoomar in kanske lite grann. Så. Nu har vi då gjort en grund till en webbsida och det jag vill ha här är att jag vill göra en liten demo på hur, man kan, kan, på hur man kan ha video på webbsidan. Förresten, vi, ja, vi tar och börjar med video på webbsidan så tar vi ljud alldeles senare. Vad det gäller video på webbsidan så finns det en tagg som är speciellt speciellt gjord för att göra just video. Om du kan gissa vad taggen heter. Den heter video, helt rätt. Vi använder videotaggen för att presentera videoklipp och vi använder audiotaggen för att göra ljudklipp eller för att visa upp ljudklipp eller höra upp ljudklipp. Vad säger man? Så vi börjar med videotaggen. Jag skriver video. Video vill veta några saker. Den kan välja att säga vilken source har vi. Men när vi använder media på webben så ska vi tänka på att eh, kanske behöver vi en eller två eller flera stycken olika ljudformat eller bildformat. Olika webbläsare kan spela upp olika ljudformat och bildformat. Olika webbläsare kan olika saker. Så det vi vill använda oss av med video och även audition som vi kommer att se är att vi vill kunna ge en liten palett av olika mediatyper. Och då får webbläsaren som just nu är på webbsidan bestämma vilken av de här mediatyperna vill jag som webbläsare välja att spela upp. Så om det är videofiler så kanske jag skickar in ett par stycken olika ljud eller video filmer så att det finns olika typer av filmer så att vissa typer av filmer kanske använder en viss kodäck och annat en annan codec, då blir det en annan fil. Så, så att jag separerar det där helt enkelt så att jag låter webbläsaren bestämma vilken typ jag vill ha. Därför tar jag bort source-delen från videotaggen för den vill jag skriva nu. Här skriver jag source. Och eh, vad är det då för source jag vill använda av? Jag skriver så så att jag får lite hjälp av Emmet eh, också. Source. Sourcen på den här videon är en SRC. Source SRC. Jag förstår att det kan låta lite dubbelt men i mappen video finns det en fil som heter BigBuckBunny och det är en webm fil För att vara snäll mot webbläsaren så kan jag då säga att det här är av typen video WebM. WebM är en kodek man kan använda nämligen på de här videofilerna. Sådär, där är en typ av video. Jag vill använda en typ till. Jag vill säga att sourcen på den här även kan vara en videofil som heter BigBuckBunny.mp4 och där säger jag att typen på den här är video mp4. Så nu har vi här gjort oss två stycken olika source vi har med videotaggen satt att här ska vara en videofil och sourcen heter antingen på det där sättet om det är av typen WebM eller på det där sättet om det är av typen MP4. Nu låter vi webbläsaren bestämma vilken av de här två typerna av video som den vill visa upp helt enkelt. Vissa webbläsare tycker mer om att spela upp filmer som är kodade med WebM och vissa tycker mer om att spela upp filer som är kodade med MP4. WebM är ett lite modernare format så modernare webbläsare kan tänkas spela upp WebM-filen medan MP4 som är ett lite äldre format kanske spelas upp av lite äldre webbläsare. Jag tycker vi tar och tittar på hur det där ser ut. Jag reloadar och får upp ett exempel på hur det blir här. Här ser jag filen men hur i hela världen ska jag starta den? Ja, för att kunna starta filen så vill jag nog lägga på ett ord i min video som heter just Controls. Controls gör att jag får upp kontroller helt enkelt. Vi tar och reloadar sidan, det blir tydligare. Så där, nu vet jag vad jag ska trycka och vad jag kan göra för att få upp det här. Jag kan slå på ljudet och spela upp filmen. Just det, jag tog bort ljudet när jag kodade filmen så att det skulle bli litet. Här har vi då en exempel på VideoTag. BigBuckBunny ser ut på det där sättet. Det var videotaggen det. På samma sätt gäller även för AudioTaggen. I audition kan jag också berätta antingen en source men precis som på liknande sätt så vill jag då använda mig av flera olika source. Jag vill ha kontroller på den så jag säger även att jag vill använda mig av controls. Source för den här ljudfilen som ska spelas upp finns i Audio och den heter House Vibes. Vi kan väl börja med AAC-varianten. Då får jag säga att typen på den här är audio AAC. Det är vilken typ den är kodad på. Jag har en annan source. Den sourcen finns på platsen ungefär samma ställe. Audio och det är en mp3 fil. Typen blir således audio mp3. Och sista varianten för den fanns i tre stycken varianter, den där ljudfilen. Den tredje varianten finns i Audio och är kodad med en kodex som heter og Och eh, den visar jag upp genom att skriva Audio snedstreck OGG. Så på det sättet så kan jag då skapa mig Video Controls och Audio Controls. Eller rättare sagt, jag skapar mig, vi kan väl lägga till en liten H2 här. Ljudklipp finns också. Så! Sparar sidan eller reloadar sidan och se vad som kommer upp. Så här har vi lite löptext. Jag har video på webbsidan. Jag kan trycka på play-knappen för att spela upp en videofil. Jag har även ett ljudklipp och jag kan trycka på knappen för att spela upp ljudklippet. och eh kan sänka volymen en aning på ljudklippet där så att det inte blir fruktansvärt mycket ljudklipp. Men... Ganska skön låt ändå på något sätt. Nej, jag tar och pausar den ändå. Så, på det sättet så kan vi använda oss av för att få in media på webben. Vi kan spela upp videofiler och eh, ljudfiler och eh, det finns ju en del olika medier. Men på det sättet så kan vi i alla fall spela upp de vanligaste typerna av media på webben. Så där, här, och videotaggen är det som gäller för dagen. Och eh, med de orden så får ni hoppa in i övningarna. Själv ska jag inte göra det. Hejdå!